Det är så svårt att sitta och titta på ett papper där man ritar och skissar och tar ut mått och man liksom är så noga. Men hur blir det egentligen? Hur känns det egentligen när det väl är på plats? Man hör nästan regnet dugga mot taket. Lukten av skogen och nybryggt kaffe, men det är kanske inte så konstigt. Det känns nästan som att man kan öppna lådorna och kylen. Det känns så nära på något vis och ändå är det så långt bort. Det har tagit nästan hela dagen idag att göra den här tillfälliga inredningen. Men jag känner verkligen att det har varit värt det. Det är så svårt att sitta och titta på ett papper där man ritar och skissar och tar ut mått och man liksom är så noga. Men hur blir det egentligen? Hur känns det egentligen när det väl är på plats? Det finns lite små justeringar som ska göras, men överlag så är jag väldigt nöjd över hur jag har tänkt. Får man säga så? Det som har varit svårast är väl egentligen duschutrymmet. Och liksom föreställa sig hur lite kan det bli och ändå kunna duscha. Och kanske också alltså, kunna sitta ner på pottapotten. Sängen har också varit sådär 120 eller 140. Jag vill ju jättegärna ha en 140 säng för att jag prioriterar ju sängen väldigt högt. Det landade på 120. Sängen och duschen är det som har styrt egentligen hela planlösningen. Jag ska sova bra och jag ska kunna hålla mig ren. Och en hyfsat lång bänkskiva. Ja, nu vet jag i alla fall vart möblerna ska stå. Eller inredningen ska vara. Så nu kan jag börja ta ut för värmaren till att börja med. För den måste monteras innan jag kan isolera golv. Och sen avloppet i duschen. Så att det är bara att riva det här igen. Jag ska njuta en liten stund till av det här. Ja, det räcker med 120. Jag har ju bestämt mig för att installera en i folkmun kallat Kina-värmare. Det är väl egentligen en väldigt enkel orsak och det är väl priset. Den här värmaren har jag gett under 1000 kronor för. Det finns ju en uppsjö. Alltså de ser likadana ut. Det här är ju en kinesisk kopia av en gammal kvalitetsvärmare. Alltså 1000 spänn för den här. En kvalitetsvärmare som med samma funktioner skulle kosta upp mot 20 000. Alltså 20 stycken sådana här. Så att jag är beredd att testa. Och om det är så att jag blir tvungen att köpa någonting dyrare med högre kvalitet så kommer den att passa på samma ställe. Eftersom du ska på 20 mm isolering plus 5 mm golvbeklädnad eller vad vi ska säga. Så måste ju alltså värmaren borras fast i golvet så här högt upp. Annars blir jag utan isolering här ifall jag skulle skruva den direkt i golvet. Och det vill jag inte. Utan nu ska jag svetsa en liten låda som jag kan montera värmaren på här. Och så kan jag isolera det utrymmet underifrån med brandisolering. Så får jag ju helisolerat även under och runt värmaren. Så det får jag börja med nu.
Ja, då var det förberett för värmen. Längre än så där kommer jag inte. Eller, det gör jag väl, men det är ingen vits. Utan nu har den en plats att sitta på. Och när vi har kommit längre i bygget så är det dags att dra bränslerör och avgasrör. Det ska vara varmluft in till duschen. Ut här och sen ut i garaget. Det kommer ju kunna vara ett kombinerat dusch- och torkrum. Jag tänker att om man har varit och åkt skidor eller snöskoter eller någonting så ska man kunna hänga upp en overall eller sina kläder där inne och sen så brassa på en massa värme så kommer det bli bra cirkulation där inne. Jaha, då får jag åka tillbaka till kartongen en liten stund till. Nu var ju egentligen planen att jag skulle fortsätta såga upp plåt, trodde jag, för avloppet i duschen. Vilket är ju ett litet bekymmer för att man vill ju ha så mycket utrymme på höjden som möjligt. Man vill inte höja upp golvet för att eventuellt få plats med en vinkel eller ett vattenlås. Så då hade jag tänkt att jag skulle såga upp ett spår i golvet och så isolera det för att få ner avlopp och sen ut i gråvattentanken. Men så blir det inte. För jag har bestämt mig för att flytta gråvattentanken. Den ska vara i facket som är här. Och då kommer avloppet gå rakt ner i tanken från duschen. Vilket gör att jag inte behöver göra det nu. Utan jag kan borra ett hål när tanken är klar. Och tanken är klar, det är när jag har byggt tanken. För jag hittade ingen gråvattentank som var bra. Jag kommer att bygga en egen gråvattentank i aluminium. Så får jag den som jag vill ha den. Och då kommer jag ha avstick uppåt. Här för köksvattnet. Där jag kan ha ett vattenlås för att slippa få upp lukt. Och där rakt ner i bottenventilen. Och så ska jag ha en gummiplutt helt enkelt. Eller en sån, ja, som jag stoppar i när jag inte duschar. Så istället för att hålla på och såga upp mera plåt så verkar det som att det är dags att isolera golvet. Det känns ju helt sjukt. Det känns som att jag har glömt någonting. Det kommer liksom att skapa en känsla av att det verkligen går framåt. För jag måste i med det först för att sen kunna börja med väggarna och den planen som jag har där. Och det kommer att bli ganska intressant. För det ska jag utan tvekan säga att det här med isolering av en campervan, det är det absolut svåraste som jag har stått på hittills. Absolut. Det är fasen inte bara att isolera en plåtburk. Men jag har en plan. En väldigt bra plan. Vad det gäller golvet så kommer jag lägga på XPS-skivor. Det är alltså en hård modell av frigolit eller vad man ska säga. Bärande skivor som ska läggas direkt på plåten. Och sen ska jag bara på med en tunn plastskiva på det för att fördela trycket bara. Men ingenting mer, inga plyfaskivor, inget regelverk på golvet. Det har jag sett många göra, att man liksom slänger ut regler. Men då tappar man isolering. Det finns ingen anledning. Inga regler, inga plyfaskivor på golvet, ingenting sånt. Det har ju... Hallå? Jag hittar ingen mer gröntejp. Gröntejp säger jag som om att det vore det mest naturliga i världen. Det är alltså en åldersbeständig diffusionstejp. Luftgenomsläpp och åldersbeständig tejp. Jag kommer komma mer in på det när det är dags att isolera väggarna. För där är det liksom mer intressant. Så ska jag gå in på det här med vad som händer om man släpper ut varm luft och inte diffusionstätt. Och så gott jag kan i alla fall. Nej, nu ska jag sova och sen
köpa tejp imorgon. Egentligen så behövs det inte isoleras alls. Och så tätar man insidan med åldersbeständig plast. Skjut mig om jag har fel. Ja, det räcker med 120.